Med Covered Call så kan du faktiskt tjäna pengar på att det stiger lite lätt, står helt still eller faller. Det här låter ju som en otrolig möjlighet och det är precis vad Covered Call erbjuder. Det är en av de vanligaste strategierna. Och för att förstå lite mer hur den fungerar så lämnar jag över ordet till mig och Thomas. hos Nasdaq. Thomas, vi börjar med ett exempel. Jag utfärdar en köpoption och får in den här premien. Varför skulle jag göra en sån position? Vi kan ta ett mer konkret exempel. Säg att du har aktier som står i 100 kronor. Och så känner Du känner att ja, du är ganska neutral, men lite positiv till aktien. Du tror att den kanske kan gå upp till 105, eller någonting, men inte så mycket mer. Då kan du alltså utfärda en köpoption på 105-nivån. Mm. Då ger du alltså rätten till någon annan att köpa dina aktier för 105 kronor. Och för det får du betalt. Ja. Trots att aktien står i 100 kronor? Idag bara. Precis. Ja. Exakt. Och så att den här löper två, tre månader, den här optionen. Så Det är alltså ett åtagande man har under två, tre månader. i det här fallet. Då. Men det blir väldigt, väldigt bra. För att Står aktiekursen stilla i 100 kronor det var ganska neutral, lite positiv. så får du alltså behålla den här premien. Mm. Säg att den var 3 kronor på 105-nivån. så att du gjorde 3 avkastning på några månader om aktien står stilla. Går det upp till 105 eller därutöver, då får du sälja aktierna på 105 men du har också fått en premie på 3 kronor. Så det blir 108 kronor. i praktiken. Ja. Skulle det gå lite neråt också så har du faktiskt tjänat på din option också. Den förfaller då, då får du värdelöst. Sen har aktiekursen gått ner lite. så det får Man ju såklart se hur mycket man förlorar där. i så fall. Men du har en vinst på optionerna. Just det. Så någonstans får man utgå lite ifrån de aktierna jag äger och har. Vad mm. tror jag om dem framöver? Precis. Om jag någonstans är villig att göra mig av med dem så är det här ett ypperligt sätt att faktiskt då kunna sälja till ett högre pris. Exakt. För om det nu går tre månader mm. och optionen förfaller, då får jag behålla den där premien. Ja, då kan jag göra likadant igen. Precis. Tänker jag. Du repeterar gång på gång. Ah. på gång och Du får en väldigt fin årsavkastning på det sättet. Just det. Verkligen. Och Detta är ju då att utfärda en köpoption. Precis. Mot ett aktieinnehav. Och det kallas på fackspråk covered call. En skyddad call. Och call är köpoption då på ja. engelska. Så nu har vi fått höra då hur en Covered Call-strategi fungerar. Du äger alltså aktier och sen utfärdar en köpoption på dina aktier. Och om man nu skulle visuellt sett förklara det, då skulle strategin se ut så här. Så vi har den här liksom sträckade linjen, det är ju när man äger en aktie. Det är vi ganska bekväma med. Om det nu går upp, ja då stiger din aktier i värde. Går det ner, ja då förlorar du värde på dina aktie. En Covered Call, den skulle se ut som den mörkblå linjen. Det det innebär när det faller är ju att du också tappar värde för att du har dina aktier underliggande. Men du har inte förlorat lika mycket för när du utfärdade optionen, då fick du ju in en liten premie. Tre kronor var du i det här exemplet. Så du har redan tjänat de där tre kronorna oavsett hur det då går. Så ju mer det faller, ja, tyvärr har du förlorat pengar på dina aktier, men du har åtminstone då dämpat fallet med hjälp av optionen. Och du behåller ju aktierna, så du kan utfärda nya optioner, vilket vi pratar om. Sen då på uppsidan, då märker vi att här finns det ju ett tak. Ju mer aktierna stiger, du har ju gett någon annan rättigheten att köpa dina aktier. Så ju mer det går upp, ja då vill man ju nyttja den där rättigheten att köpa till ett billigt pris. Så att din avkastning den kommer då stanna upp. Du har fått in en liten premie på optionen. Och dina aktier, ja, de kommer du ju då att tvingas sälja till någon annan som köper. Om den nu då väljer att nyttja optionen. Så här i den här röda zonen, där märker vi att du hade faktiskt då tjänat mer genom att bara äga aktien. Nu har du inte förlorat någonting, utan du har faktiskt tjänat. Din avkastning i det här fallet skulle ju vara 8 kronor. Men det är bara att den är liksom avtagande där, du tjänar inte mer ju mer aktierna stiger. För du har ju gett bort den där rättigheten. Så en covered call ger dig alltså bättre avkastning när det står still, stiger lite lätt eller då faktiskt faller. Sen ger det en sämre avkastning om det nu stiger kraftigt. Du har fortfarande tjänat pengar, men du hade kunnat tjäna mer genom att bara äga aktien. Så det här är den absolut vanligaste strategin. Covered call, just för att den är ganska tydlig och enkel och har en rätt attraktiv avkastningsprofil. I nästa klipp framöver då ska vi prata mer om vad det innebär att köpa optioner. Kolla in!